Det är uppenbart att något har hänt. Men vad? Den illegala vargjakten verkar tidigare ha utförts av enskilda jägare eller små grupper utan kontakt med varandra. Men någonting hände 2006. Hovrätten i Göteborg fattade ett beslut som många uppfattar som ödesdigert. Ett beslut som kommer att radikalisera vissa grupper inom vargmotståndet. Ja, nu ser det ju inte likadant ut i gärdeskanten där, för det var sly där så. Då såg jag precis en liten skymt där så det var rätt. Trä i den bortre diket där så hela vägen. Så kom jag upp på vägen precis där så, då sköt jag första skottet genom er. Stig Engdahl i Dalsländska Ed fick i början av maj 2003 själv avliva flera får som överlevt ett angrepp av varg. 10 av hans får blev rivna. Efter ett par dagar kom vargen tillbaka. Den hade då rivit 2 får hos grannen och var nu åter på väg till Stigs fårhage. Då sköt han vargen. Omedelbart därefter ringde han polisen. Jag tyckte inte jag hade gjort något brott. Alltså jag hade skyddat mina får. Alltså varför skulle jag inte ringa polisen? Jag kunde mycket väl vad som står i 28 paragrafen. Och jag kunde inte läsa den på annat sätt än att jag var fullt berättigad och skjuta den vargen som var på väg mot mina får och kom direkt ur en fårhage där han hade döda får. Och därför sköt jag. Engdahl var övertygad om att han hade agerat lagligt. Åklagaren såg annorlunda på saken och väckte åtal. I tingsrätten friade Stig Engdahl, men domen överklagades. Och 2006 kom hovrättens beslut. Två och en annan och 9-3. Ja. Jag har dömt till 6 månader fängelse, ja. Ja, tack. Hej. Det är så kränkande. Det liknar ingenting att behandla hederligt folk på detta viset. Få fängelsedomar har blivit så uppmärksammade som Stig Engdahls. Lantbrukaren från Ed som sköt en varg som för andra gången var på väg till hans fårhage. Fängelsedomen blev en symbol för vargmotståndet. Över 2000 människor deltog i fackeltåget i Ed i fredagskväll. På landsbygden såg många domen mot Stig Engdahl som ett justitiemord. Och bakom kulisserna startade en helt ny process. Militanta vargmotståndare började kontakta varandra. De organiserade sig i grupper och systematiserade tjuvjakten på varg. Nu var det dags att utrota vargen. Så jag vill påstå att den domen mot Stig Engdahl, den var väldigt pådrivande för vår verksamhet. Och systemet fällde han om, och det gjorde ju också att jag tror det byggdes upp mycket, mycket snabbare, det här nätverket vi har. Det blir mycket effektivare. De har naturligtvis blivit mer beslutsamma att vi ska ta bort så mycket varg som möjligt. Det tror jag. Men det är ju ytterligare ett svek utav riksdag och regering. I januari 2010 var det dags för den första licensjakten på varg på årtionden. Regering och riksdag gav tillstånd till att 27 vargar sköts. En av anledningarna till jakten var att man ville skapa större acceptans för vargen i skogslänen. Det är nödvändigt att samarbeta med de människor som bor i områdena. Det kommer kräva förtroende och det kräver också jakt. Men kommer då legal jakt att minska tjuvjakten? Det skulle man ju hoppas att det var så, men jag vet inte. Jag är inte säker på att det är så. Den här lilla gruppen tror jag nog kommer att fortsätta att ta lagen i sina händer. De har en helt annan attityd, helt annan värdering på samhället. Insmuget i villkoren för licensjakten
fanns ett krav på att jägarorganisationerna skulle medverka till att plantera ut ny varg i de svenska skogarna. På så vis skulle inaveln i vargstammen avhjälpas. Det viktiga är ju att vi ska fortsätta att ha minst 200 vargar i Sverige och de ska leva och vara friska i de svenska skogarna. Det betyder också att vargstammen klarar sig inte i Sverige om vi inte får in nya friska vargar. Andreas Carlgrens uttalande om att få in nya friska vargar i de svenska skogarna retar upp nätverket. Man tror inte att man lever i demokrati längre. När miljöministern sitter och klämmer ur sig att vi fick vargjakt för att acceptera inflyttning av varg och en större acceptans. Det sitter den jämn och säger upp i Stockholm, i helvete det fjärde samhället. I alla andra sammanhang skulle det kallas för en diktatur. Man kan inte hålla på så, då skulle aldrig göra så i en annan fråga. Och desto mer sånt de gör, desto mer varg kommer att dö. Mer varg ska dö, säger samordnaren. Det gör ju att man börjar undra över vad som egentligen hände under licensjakten. I huvudsak så tycker jag att man har tagit ansvar. Men jag tänker inte lägga några fingrar emellan. Om det också visar sig att det har varit brist på kontroll, brist på ansvar, då ska det åtgärdas. När ni bedrev legal jakt här i området, ja. Sköts det några illegalt då? Ja. Det gjorde det? Ja. Som aldrig rapporterades in? Självklart. Hur många då? Tre. Och de finns här ute i skogen eller har ni gjort er av med dem på något sätt? Det kommenterar jag inte. Frågan förblir obesvarad. Ligger vargarna kvar och ruttnar i skogen som den varfarinförgiftade valpen vi fick se i höstas? Eller har de hamnat i oljefatet och eldats upp? När vi återvänder till vargland så har nätverket nya planer. Våren har anlänt, snösmältningen kommit långt och skogen har återigen så smått börjat leva. Snart kommer varglyorna att fyllas av årets valpkullar. Men för de illegala vargjägarna betyder våren något annat. Nu är det viktigt att hinna förstöra så många lyor som möjligt. En militär rökfackla i lyan fyller alla gångar och gör att det dröjer flera år innan de varg återkommer. Lyor där man bara hittar en ingång stänger sprängexperterna igen med en 200 grams dynamitladdning. Finns det varje lyan när dynamiten brinner av? Ingen vet. Och ingen kommer någonsin att få veta. Jag skiter i hur det här landar i den landen. För den demokrati vi lever i, de här vargfanatikerna har satt igång det här själva. De har gjort allt för att tysta oss vanlig folk som har levt av problemen här. Men den här gruppen tystar de inte. Och försöker de göra det, då kommer de råka ut för samma sak som vargen i slutändan.